Ja, jajamensan. Nej, det är inte det. Högtidsdagen, det har blivit en betydligt större status på Svenska flaggans dag sedan några år tillbaka, och det ska vi vara stolta över. Jag ska presentera först de här ifrån Frövifors musikkår, som är fantastiska, som vi har varje år här nu. Och vi ska börja med att de får spela i fem låtar. Och därefter så ska vi ha presentation utav nya svenskar, tre stycken. Och det är Jonas Kleber som tar det. Vi har också pensionärskören här. Sen blir det högtidstal utav Maria Andersson. Och nationalsången. Och sen har vi också Rotary-stipendiet som delas ut som vanligt då av Torsten Eriksson. Och sen... Thank you.
Och det här är då för förra året, 2013. Och då har kommunfullmäktiges ordförande och kultur- och fritidsnämnden bestämt att vi ska dela ut det på där ortman är skriven. Och då är det i det här fallet tre stycken i Fällingsbro. Jag tror det är tre i Fröby och ett antal uppe i Lindesberg. Så det delas ut samtidigt nu. Och då får ni ha överseende med. Jag hoppas att personerna är här. Jag har inte deras adress, utan vi får ta lite tid och hoppas att man kan komma fram då. Det är tre olika personer, inte en familj, utan det är så. Och det är från 2013. Och då blir det lite Fällingsbro-accent på de här uttalen. Det får ni. Och då har vi Gerrit Jan Boer. Har vi en Gerrit Jan Boer här? Isabel Espillo. Och sen är det ett väldigt långt efternamn. Shasha Chao. Och sen den tredje personen slutar med Johansson men börjar med Quanren. Quanren Johansson. Och det... Presenterar det.